Kompis Sverige förändrar Sverige genom att vi skapar förutsättningar för möten på individnivå. Där människor genom de här mötena lär känna varandra. Och på så sätt så skapar vi vänskap istället för främlingskap. Vi har ju tyvärr förstått att de senaste 20 åren i Sverige så har segregationen ökat. Vi vet ju genom att vara aktiva att människor vill mötas. Så det handlar inte om, tror vi, att det är en liksom brist på vilja hos grupperna nyetablerade svenskar. Men det verkar saknas en mötesplats. Det handlar inte bara om att man som ny svensk har svårt att lära känna en etablerad svensk. Utan vi har också förstått att flyttar man från Göteborg till Stockholm så är det väldigt svårt att lära känna nya vänner genom att bara gå på stan. Utan i Sverige så har vi de här kulturella och sociala barriärerna som gör det svårt för människor att mötas. Så är man ny i Sverige så tar det ännu längre tid i och med att man först går på SFI och sen så läser komvux. Så tills man kommer ut i arbetslivet och möter de etablerade svenskarna så tar det alldeles för lång tid för att man ska kunna träffa varandra. Vår verksamhet bygger på frivillighet. Det är ett nyckelbegrepp. Så att vi informerar om att vi finns. Vill du komma till oss och bli och få en kompis så kontakta oss så kan vi intervjua dig. Och vi har lite annonser uppe på vår hemsida bland annat. Facebook, det har spritts i olika kanaler nu. Nya svenskar hittar vi på SFI-skolor. Och där är det alla möjliga åldrar, olika bakgrunder. Vissa är flyktingar men inte alla. Men när det kommer till etablerade svenskar så har vi förstått att en stor majoritet är kvinnor. Vi upplever att det är väldigt svårt att nå ut till män i åldern 20-30 år. Den här barriären och avståndet mellan nya etablerade svenskar känns väldigt stort för grupperna när man inte möts. Så vi har förstått att det räcker med att man får den här enda etablerade svenska kompisen för att ens syn på hur alla etablerade svenskar ska förändras eller för att man ska känna sig närmare samhället. Och samtidigt så har vi också förstått hos etablerade svenskar att bara man får den här enda nya svenska kompisen som är från, säg, Syrien, så när nästa gång man tittar på nyheterna så känner man en helt annan koppling till det man hör och läser. Men också att man får en helt annan förståelse av en process som man själv aldrig kommer behöva gå igenom som etablerad svensk. Det verkar som att vi behöver en mellanman, någon som länkar ihop. Alltså om jag går fram till dig på bussen och säger hej, ska vi sätta oss ner och ta en kaffe? Så kanske du kommer rygga tillbaka och tycker att jag är lite konstig. Men om vi har en gemensam vän på bussen som introducerar oss för varandra så kommer vi kanske om en kvart senare ta den där kaffen och det känns kul för att vi har en gemensam nämnare som kopplar ihop oss. Och det är lite liksom den platsen vi vill fylla och den funktionen vi vill ha. För att vi förstår att människor måste bli ihopkopplade på något sätt för att de här mötena ska till. Vi har sett en skillnad hos många nya svenskar när det kommer till språket. När man får en kompis så upplever också många att man för första gången har någon att prata med svenska med efter SFI. Vilket också gör att man snabbt upplever att man förbättrar det svenska språket. Hos etablerade svenskar så ser utbytet annorlunda ut. Men vi har också förstått just när det kommer till nya svenskar att det finns som kompisar som genom sin etablerade svenska kompis fått praktikplats. Sen så erbjuder vi också sociala aktiviteter där vi en gång i veckan upptäcker staden tillsammans. Vi vill ju dra ut citybor till förorterna och dra in personer som bor utanför city till city. Så öka rörligheten och vi kan ju alltid från att gå på opera till att ha liksom hike i skogen, samplockning, spännande marknader med mer. Och aktiviteten är alltid gratis för våra deltagare, så det är också ett perfekt tillfälle att liksom ytterligare utöka sitt nätverk, träffa fler människor. Och det här möjliggörs av fantastiska samarbetspartners som sponsrar oss med biljetter och etc. Vi ser kommuner som stora möjliggörare.
Vi vill ju verkligen öppna upp Sverige genom att skapa möten och liksom sudda ut gränserna mellan nyetablerade svenskar. Och då, givet kommunernas uppdrag, så är det fantastiska samarbetspartners. Så idag samarbetar vi med Botkyrka kommun, Värmdö kommun och Tyresö kommun. Och vi har ju ambitionen att samarbeta med alla kommuner i Sverige som har beslut om flyktingmottagande och som har ett behov av vår verksamhet. En av de sakerna vi har sett när vi gjorde en uppföljning för några månader sedan är att de kompisparen som har gått hela 6 månaders programmet, 70% ungefär, berättar att de tänker fortsätta att träffas efter. Det är väldigt kul, det visar på den här långsiktigheten. Men jag skulle verkligen vilja det här med att liksom bryta föreställningar och sänka barriärer, att man skulle ha i samhället och i samhällen, inte bara i Sverige, men fler mötesplatser som är öppna för alla typer av grupper och där alla känner att jag är välkommen. Jag skulle önska en innovation som gör något åt ensamheten i det här landet. Många i Sverige, desto äldre de blir, desto ensammare blir de. Och jag har många gånger tänkt att någonting borde göras där för att motverka det.